Varsågod där, advokat Isaksson. Tack så mycket. Ja, välkommen Dragana. Tack. Du och jag har ju pratat vid, så du vet ju varför du är här. Ja. Och lite vad det ska handla om. Det är hushållet som du bor i. Kan du berätta vilka medlemmar det består av? I mitt hushåll bor Jelena och Anastasia nu, och där bodde också Agne. Agne. Hur länge hade det varit ni fyra som bodde tillsammans? I 2 år ungefär. Hur länge har Agne varit i Sverige? 4 skulle jag tro. 5 kanske. 4-5 år. Hur var ert umgänge då innan han flyttade in hos dig? Ja, vi är ju väldigt nära, så att vi sågs ju väldigt ofta. Mm, de kom förbi till oss på kaffe och vi gick upp till dem och så att vi sågs frekvent och rätt ofta. Du säger ni är väldigt nära, du menar att bostäderna låg nära varandra? Ja, både bostäderna men också att vi, hade en god kontakt. Ja. Hur ofta umgicks ni då innan han flyttade in hos er? Ja, vi såg säkert 2-3 gånger i veckan. Mm. Hur skulle du beskriva Agnes kontakt och relation? Vi behöver ha kontakt med sin mor. Jag kan bara säga för den tiden som han bodde. Vi bodde tillsammans, de bodde hos mig. Agnes var ju... jobbade ju inte i Göteborg, utan han reste ju runt i Sverige och sanera. Kom hem torsdag eftermiddag och så åkte han iväg på jobb natten mellan söndag och måndag. Och de dagarna som han var hemma så ringde han sin mamma med videosamtal varje dag. Både sin mamma och sin syster hade han kontakt med dagligen, så att de skulle prata och att de skulle få se Anastasia såklart. Då. Mm. Så det var daglig kontakt då när han var hemma. Och nu sa du just att de skulle se Anastasia. Mm. Jag vet att hon föddes januari, ett år sedan. Mm. Hur såg kontakten ut innan Anastasia föddes? Var det någon skillnad eller? Jag tror inte han hördes kanske varje dag, men jag skulle ju tro att han hördes 2-3 gånger i veckan med sin mamma säkert. Mm. Nu säger du tror. Ja, tror. Ja. Ja, tror. Om vi då säger hur hans relation, som du kan beskriva med hans mamma, jag vet inte om du har hört samtalen så, men om du kan beskriva din uppfattning om hans relation med modern. Ja, den var mycket god. Agnes relation med sin mamma, för jag har ju sett dem interagera tillsammans så att säga. Hon har ju varit här flera gånger, Vera. Så att den var god. En god relation de hade. Du säger ordet god, om jag använder ordet nära. Ja. Kan du beskriva vad de delade för information? Är det någonting du har hört? Nej, alltså jag tror att de delade ju livet. Mm. Alltså vad livets händelser delade de. Mm. Så att jag tror inte det fanns inga hemligheter liksom, utan man kunde dela vad man behövde dela och det som hände i livet så att säga. Mm. Sen vet jag att så här, innan den här händelsen förra året i oktober, hade du någon regelbunden kontakt med hans mor Vera då? Alltså den har ju blivit frekventare nu, sen det här hände. Hon och jag hördes inte så där jätteofta innan, men vi har ju varit nere i Serbien och hälsat på henne, och hon har ju varit här och hälsat på när hon hälsar på Jelena och Agnen, och vi kunde höras kanske någon gång i månaden. Ja. Och hur har det nu då varit efter att Agnen dog? Vi hörs ett par gånger i veckan. Hon är väldigt stark när hon pratar med Jelena, så hon undviker ju att prata om Agnen. För det brister ju givetvis. Så att när hon och jag pratar då brister det ju för oss båda så att säga, och då kan hon släppa loss känslorna lite mer. Men med sina samtal med Jelena, där försöker hon verkligen undvika så att säga och prata om Agnen. Du säger att det brister. Skulle du kunna bara lite beskriva
hur hon så här reagerar vid de här samtalen, om du kan sätta ord på det. Ursäkta? Vi gråter. Ja. Vi pratar om Ugnien. Mm. Vi minns. Uttrycker saknad, sorg, frustration. Mm. Primecrime.se. Hade jag en fråga till som nu försvann i mitt huvud. Ska bara se strax om jag... Jo, pratar ni i vanlig telefon eller har ni videosamtal? Videosamtal. Det är videosamtal. Oftast videosamtal, ja. För Anastasia är ju där och hon vill ju gärna vara med också. Ah, okay. Så att absolut, det är videosamtal för det mesta. Mm. Men ni har samtal då, inte Anastasia och Jelena hör vad ni säger? Ja, sen har vi ju det, hon är jag, absolut. För du berättade om att hon vill vara stark inför Jelena, ja, och så. Så. Ja, då går jag undan och så går jag in i mitt rum och så pratar vi. Ja. Tack, inga fler frågor. Mm. Någon som har någon fråga? Åklagare eller? Nej, tack. Nej. Då tackar vi så mycket. Frågorna.